Då ska vi se, vi är på landet här och jag har 4 stycken tjejer framför mig. Vad har ni hittat på för kul idag? Aha. Något mer? Okej. Okay. Vad ska ni göra för någonting då? Kolla på hästarna. Härligt. Är det några artister eller någonting ni ska titta på? Ulrik Munter och Timotej. Vad härligt. Vad är det allra bästa med festivalen då? Hästarna. Vad härligt. Tack så mycket. Ha en riktigt fortsatt trevlig dag.